Hej allesammans och välkomna till dagens adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna två stycken, eller jag i den här videon än, men det kommer finnas två på kanalen idag. Vuxenkalendrar, så om du inte är 18 år eller mer så har jag i alla fall varnat dig om att den här kanske inte är lämplig för dig. Det kommer vara både grafisk content och lite, ja, jag ska försöka hålla mig. Som vanligt vill jag också säga det att jag kan tyvärr inte beskriva saker superdjupgående och jag kan inte använda alla typer av ord för att YouTube tillåter helt enkelt inte det. Och precis som jag trodde på förra videorna så tog de ju bort annonser ganska omedelbart, vilket betyder att jag inte tjänar några pengar på de här videorna. Och de här kalendrarna är inte helt billiga, så jag uppskattar verkligen om ni tar er lite extra tid att klicka på mina reklamlänkar ner i videon när ni handlar, speciellt då de här vuxenkalendrarna, eftersom annars så går jag tvär mycket back på att öppna kalendrar. Och det är inte roligt för någon tycker jag. Så, med det sagt så ska vi öppna den här nu då. Och jag har redan öppnat sättet Sverige 1 och 2. Ni verkar tycka att det var jättekul, så jag köpte två stycken till vuxenkalendrar. Jag tror att det kanske får räcka för i år, men vi får se. Men ni tyckte i alla fall att det var roligt, så jag tänkte att vi ska hoppa in på det här. Jag är ganska bekant med sättet Sverige sedan tidigare. Men den här då som heter, så här ser sliven ut liksom, som jag drog bort, Naughty and Nice Advent Calendar, är någonting helt nytt för mig. Jag känner inte igen, har inte testat, vet inte om det är ett märke eller en, liksom, en samlingskalender, I don't know. But I'm excited. Sen så, som sagt, jag får ju ha lite respekt mot min partner, min livspartner Fredrik, för att han kanske inte tycker att det är så kul att jag pratar om vårt sexliv. Så ni får ursäkta om inte jag vill dela med mig så mycket av mina egna personliga åsikter, utan det här är mer, du vet, en allmän genomgång. Det här är vad som är i den. Och så får ni själva såklart avgöra vad era preferenser är. Som alltid, ni vet, även när det är skönhet. Men just när det kommer till sex så kanske det inte är så schysst mot min partner och bara, den här ska vi ha kvar. Alltså ni fattar, inte så kul. Men nu öppnar vi lucka nummer ett i den här Naughty and Nice. Ska vi se här. Åh, jag kommer behöva en pincett till denna. I den första luckan då, det har saker som vibrerar. Nu är vi tillbaka på det där med ägg igen då. Och det här har jag pratat om, den här heter Vibrating Egg bara. Och jag pratade om det här lite i Satisfyer-videon. Att är det någonting som jag tycker är obekvämt, det är till och med batteri med, så är det ju när saker är i en som sen inte har en, alltså tänk om den fastnar där uppe. Alltså det är, jag menar inte att liksom göra er rädda för sexleksaker, men det gör mig panikig. Och det har väl med mitt extrema kontrollbehov att göra, att jag helt enkelt inte har. Men det här är alltså ett ägg som man så, och så, man stoppar ju då först in batterier här och givetvis, det var bara skyddsplasten. Batterier här, stoppar upp. Sen har man, ska vi se här om jag kan få igen den utan att, den var ju inte världens kvalitet på den här gängorna kan jag säga. Men gud! Vi ska se här. Så, som man då shop. Sen är det den här till för då att man ska kunna dra ut den igen givetvis. Och sen är det då en kontroll som man kan styra hur mycket och lite och stark och så den ska vara. Och det tror jag att många tycker är roligt. Jag får bara panik för att jag är så rädd att det ska, att något ska fastna. I'm sorry. Sorry for pooping on your glädje. Jag lägger dem här. Nu ska vi se här. Två. Oj, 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 vad de här är. Måste ha någonting att och bända upp med. Så, i lucka nummer två då, så har vi, vad har vi här då? Lubricant, vattenbaserad glidmedel helt enkelt. En del föredrar vattenbaserad, en del oljebaserad, det är you do you. Vattenbaserad är väl det som är bäst till leksaker eller? Silikonleksaker ska du inte använda oljebaserad till va, eller hur är det? Spelar ingen roll. Lubricant i alla fall. Mycket, mycket bra. Alltså, jag kan säga det, både av personlig preferens, det brukar jag prata om hela tiden. Det är ingenting, det är egentligen ingenting sexuellt så, men jag är ju väldigt, väldigt torr. Håret är torrt, ögonen är torra, munnen är torr, ansiktet är torr, jag har torra fötter, jag har torr kropp och jag har torra slemhinnor. Alltså, jag är torr, har alltid varit, har alltid haft extrema problem med det. Och, det är inte bara nice för att man, alltså, jag kan inte säga saker för att
YouTube kommer bara ta bort videon. Men när man är torr, oavsett vad man är torr, så är det ju väldigt nice. Det har ju ingenting med sexuell upphetsning att göra, utan det är ett väldigt nice hjälpmedel. Så har du inte testat att använda glidmedel, testa det. Jag tycker att det gör allting bättre. Man behöver aldrig oroa sig över att jag kan inte säga för mycket ord här om den där nere, men jag har en tendens att verkligen få ont oavsett sexuell upphetsningsgrad, för att jag är torr överallt. Förstår ni vad jag menar? Och då är det en lifesaver, och det tror jag att många skulle tycka. Okej. Åh, gud. Jättelätt att prata runt det här, hörni. Inte alls. Inte alls faktiskt. Men jag tycker att det är väldigt viktigt att prata om sex och samlevnad generellt. Jag önskar att plattformarna hade varit mer okej med det, eller vad man ska säga. För att jag hade gärna gjort det mer. Jag tycker att det är väldigt viktigt, och att det är inte ett dugg pinsamt eller skämmigt liksom. Jag tror att det här är en jätterolig present, en sån här typ av kalender, både med partner eller utan partner. För att man inte typ ska, saker ska inte behöva vara så pysch-pyschigt liksom. I den här så har vi, scented sticks. Det är alltså doftgrejer till hemmet. Och det är scented sticks med rose. Och luktar jättegott med rose hela här, jag känner det. Jag ska inte dra upp den med den här, för att om jag ska ge bort den så kanske jag vill ha skyddsplasten på. Men scented sticks med rose luktar jättegott. Jag ser om jag kan ställa den här nere. Fyran har vi här i mitten, i guld. Alltså den här kalendern är ju fett snygg. Matchar mina naglar för övrigt. Boom. Men sjukt snygg kalender. Väldigt bra hittills. Fyra, har vi öppnat fyra? Nej, det här är fjärde. Eller? Ja. Tre bra luckor. Wow, det här är en wand. Också, jag pratade ju om att en Satisfyer är guldvärt. Jag slänger den här på golvet, jag kan tala på. Är guldvärt. En wand är någonting som många föredrar. Alla älskar inte hela Satisfyers grejen. Om ni inte vet vad det är, så är det alltså en lufttrycks ja, men den liksom, ja, den slår. Det gör den inte, skitsamma. Ni får googla om ni inte vet vad det är. Men det här är då en mini. Men nu är inte den här laddad, kan jag tänka mig. Nej, det är den inte. Jo, det är den visst. Startar då. Jag känner ju det. Skitsamma, den här liksom vad jag förstått det som, när man har tagit fram den här, att det här ska vara mer likt om man använder, alltså det ska, det finns så mycket ord som inte jag får använda, att det här ska imitera mer tungan, liksom. Men jag är inte helt säker, men jag vet att det är många som föredrar en wand framför en Satisfyer, så sjukt snygg. Super, it looks like a microphone. Fuck yeah. Very nice, user manualen stoppar det där. Okej, på fyra luckor har vi fått två vibrerande saker. I like that. I like that a lot. Fem. Bad bond har vi fått i nummer fem. Okej, det är ingen nyhet kanske. Följer ni mig på Instagram så vet ni att jag älskar att bada. Jag har faktiskt bestämt mig för att precis ska köpa ett nytt badkar, för att fira att jag har nått 100k här på YouTube. Så ska jag unna mig ett nytt badkar, ett större, som jag får plats i bättre. Och älskar att bada. Den här heter Champagne Glitter. Luktar jättegott. Badbomben då, kul. Måste jag säga. Tycker jag då, som har ett badkar. Six. Lucka nummer six. Oj. Massage oil med champagne glitter. Alla kommer se vad du har gjort. Berätta inte för dina kompisar att du har en massageolja med glitter i, för så fort det kommer glitter då så kommer de bara, what have you been doing? That's nice. Jag vet inte varför det ska vara glitter i den dock, om jag ska vara helt ärlig. Vad luktar det då? Åh, jävlar vad den luktade gott. Okej, okay, very nice. Vad roligt. Alla märken på den här då, som kalendern antagligen är då, är Lovebox med 3x. Super nice, oljig. Vad var det där för nummer då? Här är någon som har snurrat på sig, eller 13 var det. Vad är vi på då, 7 eller? Det här är en liten. En liten. Liten 7. Oh.
Det är tärningar. Och det är då två stycken tärningar. En där det står massa dagar på. Alltså 6 dagar i veckan. Och sen vilka rum. Alltså bathroom, kitchen, bedroom, hallway, living room, your choice, etc. Så ska man alltså slå de här. Vi får se vad Fredrik ska få göra sen. På torsdag. Alltså vad igår. Får vänta 6 dagar då. I vardagsrummet. Det är så stökigt där inne. Aj, aj. Ni kanske har bättre tur än vad jag har. Men ändå rolig grej, måste jag säga. Med sådana typer av tärningar. Så kan ni spice... Nej, jag behöver inte lägga i dem där igen. Så kan ni spice it up där hemma. Synd att det var torsdag igår, hörni. När jag spelar in den här så är det alltså fredag. Ni får dem väl på lördagen, tror jag. I lucka nummer 8 så är det... nu är vi tillbaka på det här. Ni vet inte, jag ska bara få ut den här. Det är en liten lapp där, skitsamma. Det här heter Kegel Balls, kanske. Det är i alla fall för att träna och stimulera, gissar jag. Det är alltså, om ni hör, kulor på insidan liksom. Och de här, om man då för upp de här och sen rör man sig, då tränar man liksom the pelvic floor, eller vad man ska säga. Jag tror att det är så det är. Återigen, här har vi då en panikprodukt för mig. Alltså jag skulle bara gråta. För att paniken skulle komma. Med det sagt, alltså, sådana här saker är ju säkert. För det första så, våran, i alla fall det kvinnliga hålet. Det kvinnliga hålet har ju ett stopp, liksom. De kommer ju ingenstans. Och det här är ett ganska långt snöre. Jag menar, så lång är inte den här ingången, liksom. Så det är egentligen ingen panik, det är bara jag som är fjantig. Men kul grej. Jag tror att det heter Kegel Balls, om jag inte missminner mig. Ska vi se, var det 8 eller? Nej. Var det 8? Jo, jag tror det. Då tar vi 9. Oj, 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 oj. Jag slängde ner den där, 14. I 8 så har vi en toy cleaner. Och det är ju väldigt viktigt att hålla, precis som att jag uppmuntrar er att ni ska tvätta era penslar när ni sminkar er. Så otroligt viktigt med hygienen på sina sexleksaker. Och då är det ju allra bäst att använda den rengöringen till det märket som du använder. Alltså i mitt fall då, jag gillar till exempel min Satisfyer. Den är ganska lätt att typ plocka bort och typ tvätta med tvål och vatten. Men det viktigaste är ju att man rengör dem. Och en del blir förstörda såklart. En del är ju inte vattentäta såklart. Och en del blir förstörda med typ olika typer av tvålar och gäss och så. Så läs lite bara lite på hur ni ska tvätta dem. Men det är jättebra med en ordentlig toy cleaner, om man säger. Väldigt, väldigt viktigt. Annars kommer ni få dö mycket svamp och sånt. Alltså så mycket. Infektioner kan man få och, ja, du vet, väldigt sådana sexiga saker. Alltså, det är ju kul. 11. Nej, det är inte ett dugg kul, hörni. I 11 så har vi... I 11 så har vi... Jag vet inte vad vi har. Här är ett... nu vet jag förresten vad det är. Det här är en finger... Vibrator, tror jag. Nu ska vi se. Är det så här? Jag tror att det är så här. Förstår ni? Och sen så har man den på fingret. Och så ska man kunna... Det kan inte vara mer beskrivande. Snacka om att bli bortplockad, hörni. Om min kanal blir bortplockad... Alltså, om kanalen blir bortplockad för att jag öppnar de här kalendrarna åt er. De kommer aldrig förlåta er. Jag tror att det är så i alla fall. Det är ju det här med att jag inte får nämna mig. Fredrik eller den. Men det kan jag nog säga. Han blir nog inte arg. Vi har haft något liknande någon gång. Men inte just så här. Men jag tror att det är så. Att det är tänkt att det ska vara som en finger liksom grej. Det står ju här för fan på sidan. Vad det är för någonting. På kartongerna. Vilken jävla idiot. This elegant bullet vibrator is perfect for... för att göra saker då. Och det är ju då för att man ska kunna nå the G-spot. Eller prostatan. Så är det. Jag kan inte läsa mer utav de orden. Utan att, you know, wreck my channel.
Jag vill bara säga att jag skojar när jag säger att de kommer ta bort kanalen. Det gör de inte. Det som är i riskzonen är att jag inte får ha några reklamgrejer på min kanal alls. Och det blir inte alls bra, för att då kan inte jag jobba med det här. Nu har jag insett också att vi har fuskat här. Eller jag har fuskat som en liten jävel. Här var nummer 10, var det där nummer 11 som vi öppnade, eller? Var det en rolig lucka i för sig? Lucka nummer 10. Där har vi... Åh, en sån här liten tis. Ni vet, en sån här liten... Alltså, han såg lite sliten ut. Det är en sån här liksom... Som man kan... Ja, ni vet. Vet. Om ni har sett Satisfyer så har vi pratat om det redan. Men liksom en sån här som man kan tisa med så. Och luktar det jävligt illa, men det är väl för att det är någon sån här limgrej kanske. Okej, okay, okej. Okay. Då borde vi vara på 12, eller? 12. Jag hatar det. Det har ingenting med den här kalendern att göra, men jag hatar när de... Okej. Var det två som åkte ut, eller? Eller var det fler? 21 och 18. Om ni någonsin undrar då varför jag sätter tillbaka dem igen, så är det ju därför då. Men det här är i alla fall 12. Jag tror att det var där vi var på. Jag tror inte att jag tappade ut någon mer. I 12:an så är det en blindfold, ser det ut som. Åh, vad fin! Lord, have mercy. Det är en jättefin i grönt. Och så är den på insidan lurvig så att den är sköna på sig. Okej. Okay. Verkar vara ett bra stretchband med, så att alla med stora huvuden som jag kan få vara med. Roligt. Alltså lite sånt där har jag inget emot. Det som var tråkigt då i tidigare kalender var ju att... spoiler då, om du inte vill veta om de andra. Det var att det var lite så här konstiga kläder och skit. Som jag liksom inte bryr mig om överhuvudtaget. Och det är ju inget sånt i den här än så länge liksom. Vilket jag blir glad av. 13 har vi här. Vad är det här då? Är det knyta fast eller? Det är det. Handcuffs. I typ, jag gissar att det är fejkläder, men i läder liksom. Oj, oj. Åh, okej, nu förstår jag. Så att man kan sätta fast dem så här. Inte heller lika, jag vet inte hur ni känner ibland. Jag vet inte om jag tittar för mycket på tv. Eller så. Men ibland kan jag bli lite... Jag kan bli lite avtänd om saker är lite för realistiskt. Förstår ni? Med andra ord, ett par riktiga hand... fängseln. Det här tycker jag ju känns mycket mer typ så här. This is just for fun. Förstår ni vad jag menar med det? Mm. De här var jättefina också. Jättefina. Mycket roligare såna här utfyllnadsgrejer i den här kalendern. Okej. Okay. 14. Piska, frågetecken. Eller en smack. Får man väl kalla det kanske. Ah, jävlar vad den här kan göra ont om man vill att den ska göra ont. Jag vet inte vad du tänder på. Men det finns ju människor som gillar. Den här skulle göra så jävla ont. Slåss inte om inte den andra i fråga vill det. Mycket viktigt. Kanske inte slå så jättehårt med den här först. Den här kan fan göra ont på riktigt. Men det kanske ni gillar. Jag ska inte gnälla på det. 15. I nummer 15 så har vi någonting som luktar jättegott i alla fall. Oral Balm Vanilla Flavor. Ni vet ju att jag älskar vanilj, men jag vet inte riktigt vad ett Oral Balm är, om jag ska vara. Är det något som jag kan läsa högt, tror ni? How to use. Jag kan inte läsa det här högt. Jag kan tyvärr inte det. Man ska alltså applicera det typ på läpparna innan man gör en viss aktivitet. Och ni kanske kan gissa då, eftersom läpparna är involverade. Frictionless on your partner's grej. Så. Kan vi prata om det en annan dag? Även nu då, 16, den är stor. Man får gilla alltid när det är de stora luckorna. Det är som fortfarande när man öppnar skönhetskalendrar liksom. Det här är en... Oj! Det är en sugproppspenis.
Jag vet inte om YouTube blir surare över dildo eller penis. Förlåt. Får inte fnissa så här när man håller på. Det är inte roligt. Men det är alltså en penis som du sätter fast i någon, på någonting. Vägg, bord. Ja. Det är en penis. Eller ja, det är en plastpenis då. Silikonpenis. Hur många gånger kan man säga penis i en och samma video? 17. 17. Oh, it's a massage. Det här är ju då, jag vet inte riktigt, det är kanske någon annan kan svara på, men det här är ju typ lite en sån som du rollar i ansiktet. Men den här kan du säkert använda till väldigt mycket roliga aktiviteter i sovrummet, eller vilket rum du nu tärnade fram. Men, ja. Sure. Jag sitter och funderar på vilken kalender som börjar närma sig bättre än de här. Jag gillade den här bättre för att alla saker som är, vad ska man säga, utfinnade är liksom ändå roliga saker, eller om man ska säga. Det är inte massa så här konstiga saker som, eller konstigt är ingenting. Ingenting här är konstigt, förlåt att jag använder ett sånt ord. Men jag menar mer sånt som jag aldrig skulle få för mig att använda, som alldeles för små, liksom små kläder och sånt där. Det vill jag ju hellre i sådana fall köpa för mig och min kropp och det jag vill ha på mig, inte i en kalender liksom. Här är allting som är ändå något sånär liksom, ja men du vet, något sånär användbara eller roliga liksom. I nästa så har vi ett en toy bag, så det är bara, jag behöver inte ta upp den. Det är alltså en liten sidenpåse att lägga dina sexleksaker i. 19 är vi på, va? Fördelen med Satisfyer är ju att man får en fantastiskt fin Satisfyer, som jag personligen tycker att alla kvinnor eller personer med en vajingle borde äga. Jag vet ju inte vad det kommer väga upp i den här. I den här så är det i alla fall en plugg, ser det ut som, för det andra hålet. Ja. Alltså förlåt, men allting i den här är så jävla snyggt. Jag älskar det här grönguldiga. Jag tycker det är skitsnyggt. Som sagt, pluggar vi pratat om tidigare. Jag tror att ni kan gissa lite. Alltså hur man använder och så. Var lite försiktiga bara. I alla fall första gången. 20. Eller jag var alltid försiktiga, men ni fattar. I 20 så har vi rose petals. Det är alltså en liten påse med, ni vet, typ rosblad man kan ta ut. Is there a more romantic gesture than scattering rose petals around the bedroom? Ja, jag kan komma på andra romantiska saker faktiskt. 21. Det ligger lite nu här och väger på vad det är i de här sista luckorna, de här sista fyra. Så ska vi se vad vi tycker. Åh! Det här är en bendable vibrator. Jag kan i alla fall, jag vet inte riktigt hur eran fantasi fungerar, men jag skulle kunna komma på ganska många användningsområden för den här. I'm just saying. Okej. Okay. 22, ska vi öppna nu? Fan vad snygg de här gröna är! Där har vi en Naughty and Nice Five Senses Card Game. Står det något på den här? Are you ready to awaken your senses? This game will give you some tools to help you involve all five senses in lovemaking. Det behöver inte alltid vara lovemaking. På den här så står det, are you ready to awaken your senses? This game will give you some tools to help you involve all five senses in lovemaking. The card game includes 25 cards in total. There are 5 cards for every sense. Pick the sense that you want to explore and enjoy a sensual sensory experience. Ändå roligt tycker jag. Måste jag tycker det. Jag vet inte, ja, 23.
I lucka nummer 23 så har vi en bath och shower oil i doften Sensual Amber. Jag älskar badoljor. Fredrik också. Tyvärr har inte vi ett badkar där vi kan bada tillsammans. Men ändå nice. Bath och shower oil. Okej, sista nu då. 24. Vad är det där i? Någonting riktigt bra nu då. Vi vet väl allihopa att vi vill ha det bästa på julafton. Och det här är en penisring, eller? Eller? Oj, vad snygg! Ja, det måste ju vara det. Nu tänker jag då, nu är det ju återigen då ett sånt där, jag kan inte, jag måste, kan, måste prata runt lite, jag måste bara läsa igen. Mm, det är det. Magnificent ring makes the benefit of longer lasting and harm. Jag kan inte använda det ordet. Bla bla bla. Den vibrerar alltså både i själva runt penisen och under, om ni förstår. Jag gissar något sånt här, jag vet inte riktigt. Men ni förstår. Spännande. Alltså spontant då, om jag jämför den här. Jag hade mycket hellre haft den här än Satisfyerna. Med det sagt så är det för att jag hade sedan tidigare en Satisfyer. Jag tyckte att de var otroligt bra. Också otroligt roliga för par. Jag tycker också att den här är rolig. Bra blandning för båda partnerserna. Jag tycker att den här var bra. Jag kommer inte ihåg exakt vad jag betalade för den, men jag har ju länkat den redan för typ 1500 kronor. Ungefär som jag betalade den större Satisfyer-kalendern. Och jag tycker att den här är bra. Jag tycker faktiskt att den är riktigt, riktigt bra. Så, kul kalender! Det får den absolut av mig. Ni får själva avgöra vad ni skulle tycka var roligt i ert sammanhang. Så hoppas att ni, så hoppas jag att ni har gillat den här videon. Tack för att ni kikade, så syns vi igen snart. Hej då!